Hej, ursäkta. Ja. Robert, du var borta länge? Är det magen eller? Det är stress. Det är nog stress. Det blir bättre, Henrik, snart. Oh, teet smakar konstigt. Är du allergisk? Allergisk mot vadå? Mot parakleftovan. Det är en hostmedicin från Vitryssland som egentligen är för hästar och kameler. Den ger hallucinationer. Ja, nu kommer de. Den ger hallucinationer. Så att nu är det... Han är inne i flugfasen nu här, så att... Ser du fladdermöss, Henrik? Nej, det kan vara fladdermöss. Nu kommer snart larverna. Nu kommer larverna, va? Mm. Lite larver. Sen slappnar man av efter det här. Nu slappnar man av. Så. Sen sover man gott i 14 timmar. Sov så gott här nu. Så går jag och jobbar.